Hej. Vem pratar då? Kina ser lätt för mig. Lägger fittan. Graffitinaglar. Köpta på H&M. Faktiskt. Man hittar Helens också. Ja, kan man säga. Skitsnyggt. Yes. Och jag orkar inte hålla i den. Ja, jag tror du skulle tappa den. Jag orkar inte hålla i den. Ja, vad händer mer? Ja, alldeles nyss. Och klockan är 1:05. Och så gör vi så här. Sätter på mitt kollegan. Som mycket mer än här. Men nu, jag ska följa med dig hem. Hejdå! Nej, va? Och gick och kolla på Pac-Man. Det är min! Kolla på hennes Pac-Man. Jag kollar på min coola Pac-Mans böcker. Det Men det rosa var är ju coolast. Får jag pussa dig på näsan? Och jag skulle göra Här kan jag pussa på näsan. Jag var tvungen. Får jag pussa dig på näsan nu? Nej, nej, det var